Hej allihop och varmt välkomna till en ny video här på kanalen. Idag är det äntligen belöningar. Vi är så sjukt taggade idag. Mer taggade än någonsin. Vi har riktigt bra spelare i Team of the Week. Kantee, Mané bland annat. Så att vi hoppas att vi kan få något riktigt bra idag. Men innan vi hoppar in i packöppningen så vill jag bara tacka för alla fina kommentarer, alla nya subscribers som har kommit till kanalen och alla tummar upp. Det betyder sjukt mycket och jag hoppas att ni fortsätter med på resan. Kan vi få 20 likes på den här videon så vore det sjukt nice. Kommentera också vad ni har fått i era picks eller era packs generellt och prenumerera på kanalen. Det betyder massor. Men det är väl inte mycket annat än att vi kör igång. Så vi ska återigen öppna våra vänners och subscribers belöningar. Och jag tycker vi börjar med det bästa av allt. Det vill säga Red Pixen. Så den här killen kom guld 3. Så han får 30 gold coins, 2 megapaket, 1 sällsynt spelarpaket och 2 spelarval. 3 spelare att välja mellan. Så, vad har vi för spelare? Jo, vi har Kantea, vi har Mané, Goretzka. Det är väl de som är på topplistan liksom. Vi har lite andra höga kort som Vidal, Hakimi kanske. Men det är de 3 förstnämnda som vi verkligen har. Vi ska inte hålla på att dra ut på det, utan vi kör igång direkt. Ge oss en Mané, ge oss en Kantea, ge oss en Goretzka. Det blir en Kofal. 82 rated högerback från West Ham. Kan vi få något bra? Kan vi få något bra? Ajajaj, det där är de sämsta pixen vi har fått än så länge i FIFA 21. Ajajaj. Men nu till paxen och vi har 3 megapaket, 1 sällsynt elektronspelarpaket och 1 sällsynta spelarpaket. Så vi kör igång med ett megapaket. Kan vi få något bra? Vi får inte som board, så det skippar vi direkt. Vi får en jägare, men inte mycket mer. Nästa megapaket. Vi får en board, men det här... Jag vet inte fasen. Är det Lenglet? Ja, men det är ändå en... Det är rätt mycket coins ändå. Det är runt 50 på. Lenglet ifrån Barca. Sen såg det så där ut. Men kan vi få något bättre? Kan vi få något bättre? Vi får en board i alla fall. Engelsk högerback. Wan-Bissaka får vi. Han har gått ner i pris något sjukt mycket. Så vi får en Fred också. Han har väl också gått ner rätt mycket i pris. Jajamän. Vi får en United-duo. Wan-Bissaka. Som kanske går för 10 max tillsammans. Vad fick vi här då? Ett spelarpaket. Nämen. Det var ändå rätt bra. Vi tar och öppnar spelpaketet direkt faktiskt. Ingen board och ingen walkout. Och har vi ett sällsynt elektronspelpaket och ett sällsynt spelpaket kvar. Nu kör vi. Vi får en board i alla fall. En finländsk board, ja, Rebecki. Ge den här killen något bättre. Vi har inte en Lenglet, men nu kör vi. Vi får ingen walkout, men vi får en board i sista. En brasilianare. Och 2-3 ratade. Vi får en UCL, men det här var ju katastrofpack. Det var inte det bästa vi har packat än så länge. Det måste ha varit bottennotering på den. Men vi går över till en andras konto. Så där, då är vi på nästa konto. Vi ska öppna lite belöningar. Så vi tar och hämtar Rivals-belöningarna. Men sen går vi på Red Pixen direkt. Så den här killen kom guld 2. Då får vi 45k coins. Ett sällsynt guldpaket. Och 2 sällsynta megapaket.
och två spelarval med fyra spelare i varje. Så kan vi få lite bra spelare? Kan vi göra? Kommer det? Kom igen. En Kanté, en Mané, en Goretzka. Där har vi in Leon Goretzka. Riktigt nice. Det här kortet alltså, vilket dunderkort. Ja men riktigt nice. 86 rated Goretzka. Jajamän. Han plockar vi in. Och till det andra picket då. Kan vi få något ännu bättre? Kan vi få en Kanté? Kan vi få en Mané? Är frågan. Ja. Vi får en 87 rated Sommer och en 85 Hakimi högst rating, och då har vi en 87 rated Sommer. Men vilka picks man fick här. 86 rated Goretzka och 87 rated Sommer. Jan Sommer. Grymt. Kör lite packs. Och vi har fem paket här. Vi har ett megapaket. Vi har två sällsynta megapaket. Ett sällsynt elektronspelarpaket och ett sällsynt guldpaket. Vi får en board i första paketet. Vem kan det vara? En svensk. Det är en Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic. Vi får en jägare också och ett guldpaket. Får vi något bra i guldpaketet? Inte ens en blänkande. Aj. Vi får en skugga faktiskt. Nu till de sällsynta megapaketen. Ge oss något bra nu här då. Ingen walkout, men vi får en till board. Andra borden i rad. Slovakien, Slovenien. Dusan Tadic. Vi får en 83-ratade faktiskt. Vi får en Trippier och vi får en Castells. Det andra sällsynta megapaketet då. Ingen walkout, men ingen board heller. Ett riktigt skitpaket. Kan vi få något i de två sista då? Kom igen! Får vi icke. Ingen board, ingen walkout. Sista paketet då för den här killen. Ett sällsynt guldpaket. Kan vi ge något ännu bättre? Ingen walkout, men vi avslutar i alla fall med en board. Det är en... Vi avslutar med samma board. Dusan Tadic. Och vi får ingenting annat i packet av värde. Så vi plockar hem en riktigt fin Leon Goretzka till honom i RedPixen. Och ser en 87 rated Jan Sommer. Så där måste han vara riktigt nöjd med. Men nu tar vi det bästa. Nu tar vi mina belöningar. Kom igen nu. Jajamän. Nu är vi inne på mitt konto. Det är dags för mina belöningar. Så vi hämtar hem Rivals belöningarna. Men så går vi direkt på RedPixen. Vi ska ha Kanté, vi ska ha Mané. Finns inget annat. Så, vi kom Elite 2. 25 vinster klarar vi av. Och ett rejält studs ifrån förra veckan då vi kom guld 1. Det är vi riktigt nöjda med. Så vi får 100k coins, vi får ett Team of the Week-paket och vi får ett 100k-paket. Det är även tre spelarval med fem spelare i. Kom igen nu då. Kan vi få något bra? Kan vi börja få lite bra grejer i de här? Snälla. Vi lägger kontrollen där. Vi får en 80. Det här kortet såg ju rätt bra ut. Kommer vi använda någonsin? Nej! Blir Kofall. 82 rated Kofall. Kom igen! Vi får en 85 rated Vidal. Vi går uppåt som en trappa. Kan vi få något bra? Kan vi få Kanté eller Mané i det sista? Snälla. Kom igen. Det får vi inte, utan vi får en till Vidal. En till Koval. Och vi får Hakimi. Det blir 85 rated Hakimi. Det hade kunnat vara mycket sen. Det hade kunnat vara från den första killens konto. Eller RedPix. Över till paxen då. Vi har 8 paket totalt. Vi har sparat, jag tror det var 4 paket ifrån veckan som har varit. Eller jag gjorde lite SPCs igår. Och lite målsättningar. Så vi har ett Team of the Week-paket. Vi har ett prima Premier League-spelarpaket. Med 12 guld och 6 sällsynta Premier League-spelare. Vi har två sällsynta guldspelarpaket. Gånger 2.
Sen har vi ett paket med två spelare och ett sällsynt megapaket, ett megapaket och ett sällsynta spelare jumbo-paket. Vi börjar med skiten. Vi börjar med två spelare. Och det är ingenting. Ingen board. Ingen walkout. Det är skit. Vi går sen på två gulds, sällsynta guldspelare. Vi får en Champions League board. Ismaili och Nevaka Eme. Nevaka Eme! Katastrof. Ett till. Vi får en board i alla fall. Vi får en spansk board. Vi får Bernat. Och 83 rated Bernat. Vi går sen på megapaketet. Vi får ingen walkout, men vi får en till board. Pjanic. 85 rated Pjanic. Det tackar vi och tar emot. Och vi fick lite cash också. Kan Saint-Maximin gå för något då? Han går för en 10. Så det, ja, men det tar vi emot. Över till de lite större och bättre paketen då. Vi tar ett sällsynt megapaket. Vi får en walkout. Vem får vi? Portugis? Fel portugis! Får en Coutinho. Får en Kostic, vi får en Reguilón. Aj. Det var lite för nära det där. Men vi går på prima Premier League-spelarpaket. Kom igen! 12 guld, 6 sällsynta. Vi får en board i alla fall. Vänta. Kasper Schmeichel. Oj. Det kunde vi icke. Då har vi de två bästa packen. De absolut bästa packen. Ett 100-kortpack och ett Team of the Week-paket. Vi börjar gå på oss ett och öppna 100-kortpacket. Kom igen. Vi får en walkout. Inte igen. Åh, men det är ändå bra! Det är ändå bra! Bruno Fernandes! Såja! Den näst bästa portugisen. Såja! Bruno Fernandes. Det här är dunderpacken då. Vi får en 85-rated Rodri. En Alex Telles. Vi får en Tagliafico, Dzeko, Ibra, Kostic. Mycket 83-ratade. Vi får en Alex Telles. Vad går han för? Aha. En 15. Han går för 100k. Ja, men det tar vi. Tack för att ta emot. Och så har vi Team of the Week-paketet. Tre garanterade Team of the Week-spelare. Och vi har ju Kanté, vi har Goretzka, vi har Mané. Någon gång ska man väl få något bra i dem. Kom igen nu. Kom igen. Det är ingen walkout. Och vi får Mizunuma och vi får IFK Norrköping-legendaren Alhaji Kamara. Ah, det är inte tillräckligt bra. Ah, man kommer bli lika besviken varenda gång, känner jag. Är det 30? Ja. 30 går garanterat i alla fall. Så vi har ändå fått rätt så bra grejer idag. Vi har fått en Bruno Fernandes. Vi har fått en Goretzka. Den kanske inte var så mycket mer. Men det är väl ändå en av de bättre belöningarna vi har fått än så länge. En av de bättre veckorna. Så har ni gillat videon så får ni gärna slänga en tumme upp. Det uppskattar jag så sjukt mycket. Men ni får ha en trevlig helg. Så syns vi i nästa video. Ha det bra. Hejdå.